3510 eller 4310. Vad säger den? En rektangulär äng ska inhägnas om kretsen kan skrivas som 2 multiplicerat med x är därmed 140. Så om ni har så, om kretsen är hela tiden, om det här är a, det här är b, så har vi 2a är därmed 2b. Den är som är om kretsen. Ska vi titta, kanske vi behöver inte ens använda det. Lös ekvationen. 2 multiplicerat med x är därmed 140 är lika med 430. Vi multiplicerar en 2, så har vi 2x, sen är därmed 2 multiplicerar vi 140 är lika med 430. Så har vi 2x är därmed 280 är lika med 430. Vi sätter båda med 280. Så har vi 2x är lika med 0, 13 ska vara 5, 150. Dividerar med 2. Så har vi x är lika med 75, eller meter. Ja, 75 längdenhet i alla fall. Ja, jag pratar om den här längdenhet innan. I en bok så har de inte skrivit 75 längdenhet. Därför det här är en ekvation, men jag antar att det här är omkretsen. Det är därför jag har tagit längdenhet. Det får ni bestämma vad ni tycker att vad ni kan göra. Vad säger B nu då? Vilken fråga kan besvaras med hjälp av läsningen till ekvationen? Jo. Om det här är om kretsen är 430 och x är 75 längdenhet. Det vill säga, om jag ska titta på den här som jag har ritat här innan, jag kan kanske säga också att det om kretsen är samma sak som 2 multiplicerat a plus b. Så om jag har om kretsen som är 2 multiplicerat med x är därmed 140. Så kan jag säga att den här kan vara 75. En sida i alla fall. Och den här kan vara 140. Det vill säga den här 75-längdenheten är måttet till en av de sidorna.